Ja, Adam Ståhl, du är klar för Sirius. Hur känns det att vara här? Det känns jättebra att göra det. Så äntligen fått en klubb, liksom ska komma igång nu med rutin och träna och vet vart man ska vara. Känns jättebra, så har haft ett bra snack med Ola och tränarna. De tror väldigt mycket på mig och förklarade Sirius-läget liksom för mig och jag känner att det här var rätt val för min utveckling och rätt steg i min karriär. Så jag är jätteglad. Ja, vad var det som lockade dig hit? Det är på deras snack om klubben allmänt och deras ambitioner och att hur mycket de tror på mig. Jag tror att de kommer kunna få ut liksom full potential i mig. Hur skulle du beskriva dig själv som spelare? Vad kan du bidra med till det här laget? Vinnarskalle. Snabb. Bra med boll. Hatar att förlora, som sagt. Jag delar det typ. Ja, som sagt, du var i Dalkurd förra året. Hur trivs du i Uppsala? Trivs jättebra i Uppsala. Det var också en bidragande faktor att jag ville skriva på för Sirius. Jag känner mig verkligen hemma här. Underbar stad. Så det är jättebra stad. Ja, vad har du för ambitioner, personliga mål för den här säsongen? För den här säsongen är det att hjälpa Sirius så mycket som jag kan med de egenskaperna jag besitter. Samtidigt som man vill ha liksom personlig framgång. Men vinna matcher, det, i slutändan är det vinna matcher som gäller. Vad tror du om säsongen som kommer? Känns bra. Det ska bli kul att få träffa gubbarna nu. Kolla hur truppen ligger till och sen åker vi till Portugal. Liksom lära känna varandra ännu mer där. Det kommer bli ett fint år 2019. Det kommer bli ett fint år. Toppen, tack. Välkommen hit. Tack så mycket.